Jaha, välkomna eller välkommen ska jag säga till dagens Zoom-möte, för det verkar bara vara en person som inloggar här. Jag vet inte om det är mitt internet som inte funkar som det ska eller om det inte är så många som har kommit än. Det är i alla fall ett sånt här vanligt frågestunds- och diskussions-Zoom-möte, så att jag kommer att sitta här och vänta på och se om det kommer några frågor antingen via chatten eller via mikrofon. Ja, en fråga eller en kommentar här, att det verkar som att många tagit en tidig helg, och så är det förstås, och inget fel i det, man planerar ju sin tid själv. Ja, här kom det en fråga. Jag skriver i instruktionen till uppgift 2 här att rapporten ska innehålla vilken målgrupp den vänder sig till. Och frågan är, har jag några tips på hur man kan göra det på något snyggt sätt? Ja, ett sätt är ju att beskriva målgruppen, till exempel att vi vänder oss till personer på det här företaget. Och då antar man att de vet vad man skriver om en del saker. Eller så gör man det genom att man skriver vad man förväntar sig att läsaren kan. Till exempel att man, om man förutsätter att läsaren vet vad ett E-diagram är, då behöver man inte förklara vad alla figurerna betyder. Och då kan man skriva mycket mindre. Då har man ju identifierat målgruppen, personer som kan E-diagram. Var det ett tillräckligt svar? Okej, bra. Ja, en fråga till här som handlar om SQL. Hur kan man göra om man vill plocka ut kolumner från olika tabeller och sätta ihop i en ny tabell? Säg till exempel att man vill se vilka spelare som befinner sig i ett särskilt rum. Ja. Säg att vi har två tabeller. Vi har tabellen båtar. Med nummer och namn. Båtnummer 1 heter Anna. Båtnummer 2 råkar också heta Anna, för att det är bara nummer som är nyckel. Och sen har vi, låt oss ta fiskar här. Varje fisk har ett nummer, ett namn, och så fångas fiskarna av båtar, så att fisk nummer 1 Kurt har fångats av båt nummer 2. Och fisk nummer 2, Kalle, har fångats, låt oss säga, av båt nummer 1. Så att fånga, det är ett referensattribut till båtartabellen. I SQL då, säg att vi vill ha fram namnet på varje fisk som har blivit fångad av en båt. Och namnet på den båten som fångar den, så att Kurt har fångats av båten Anna, och Kalle har fångats också av en båt som heter Anna. Det är inte samma båt, men de råkar heta samma sak. Och sen ska vi ha några lämpliga namn på kolumnerna. Jo, det man får göra är först koppla ihop tabellerna. Och om jag skriver så här då, select och sen stjärnan. Och sen ska jag försöka stava rätt i select också. Så, select, nej, sluta. Det funkar inte alls, det här gör vi om. Bort. Select, nej.
stjärna, alla kolumnerna. Och så räknar jag upp vilka tabeller man ska ha. Och det finns flera olika sätt att göra det här på. Man kan, det här som jag visar nu är ett sätt. Det finns andra sätt också. Jag bara talar om hur man kopplar ihop dem. Nämligen att, vad är det vi kopplar ihop? Jo, fångad kolumnen i fiskartabellen. Så jag skriver fiskar punkt, nej, där är en punkt. Fångad är lika med, och sen får man då tala om vad det är för kolumn jag kopplar ihop den med. Det var båtar punkt nummer. Om jag gör sådär, då kommer jag få en resultattabell som innehåller alla kolumnerna från bägge de här tabellerna. Och det man behöver göra då för att få vissa kolumner bara, det är helt enkelt att man byter ut den där mot de kolumner man vill ha. Till exempel att jag vill ha, i det här fallet var det ju så att jag ville ha fiskar.namn och så ville jag ha båtar. Punktnamn. Så man får ange den här punktnotationen här så att man ser vilken tabell varje sak kommer ifrån. Ja, om det är någonting som inte finns i mer än en tabell så behöver man inte ta med det. Så till exempel fångade kolumnen här, då kan vi ta bort det här med fiskarpunkt. Så att den här frågan som den ser ut nu kommer att funka. Men som sagt, det finns ett antal olika sätt att göra det här på, och i SQL-föreläsningen så går jag igenom det där. Okej? Ja, klockan är 11 och om det inte kommer några frågor väldigt snabbt så kommer jag alldeles snart att stänga av det här mötet. Ja, tack för idag.